Woo! Ja, det är jävla läcker. Hörru. Vilken firre. Ja, men det går inte med ståltass. Ja. 2 kilo. Jävla king. Känns bra. Ja, känns bra. Om det är fullt med lina från där, då är den ju 100 mil bort. Den var, vad heter det, tom spåren? Helt tom va? Men du, ja. Det har gått riktigt långt. Jag kan kroka i en annan spår här. Ja, det måste. Men nu var det lätt det, kolla. Lossnar den? Nej, den är med, men det var klättet. Måste jag ha liksom, jag får klara benen fortfarande, kolla. Den är bara 300 varv. Nej, jag har öring. Öring. Jag har sett dem. Det är en öring. Ja, det är en öring, det är en öring. Ja, då får vi inte tappa den här jäveln. Oj, oj. Sköt dig själv då, för fan. Satsa bara, dra rakt upp nu, hoppas det går bra. Nej, men så. Fan, den var jättefin också. Ta tag i den. Ja. Gick den av linan? Ja, oh, nu gick den av. Den här, vilken beef! Vad härligt. Oj. 3 kilos. Nej, en lite mindre. Mamma. Fan, vad är det här? Grymma! Ja, det var en som vi inte har fått. Helvete! Vad händer? Fan! Sorry, det var lite jack i biffen där då. Såg du hur mycket jag fick veva? En död. Åh fan Micke, där kommer en andra öring, den är inte illa. Nej, det var inte illa det här. Mums, filibabba. Ja, matfilt. Nej, grymt. Inte lätt det här att leka kock ut på sjön. Här kom. Ha? Det bara sprutar ut linan. Oj. Ja, jag gjorde det med... Det var minst idag. Jag var så jävla envis och ha det där spöt kvar här. Snyggt är det. Oh.